Sofia Östmark, Union to Union. Vad är de största utmaningarna för fackföreningsrörelsen i världen idag? Ja, vi ser ju i världen att utrymmet att organisera sig minskar i många länder och det påverkar också den fackliga organiseringen. Varje år så kommer världsfacket ITUC ut med ett årligt index som heter Global Rights Index och det publicerades för 2019, för 2 veckor sedan ungefär, och det visar på en ganska tråkig utveckling för rätten att organisera sig fackligt runt om i världen. Det här indexet pekar till exempel på att antalet länder där man inskränker rätten att organisera sig fackligt eller att etablera en fackförening har ökat från 92 länder 2018 till 107 länder 2019. Vi ser också att fler och fler fackliga ledare mördas runt om i världen. Och det här indexet innehåller också de 10 värsta länderna att arbeta för, det då världsfacket ger en indikation på vilka är de länder som är värst och jobba i. Och där har vi 2 nya länder i år som är Brasilien och Zimbabwe. Och vi ser generellt att rätten att strejka, rätten att förhandla kollektivt inte efterlevs i majoriteten av världens länder. Så förutom inskränkningar på de här typen av rättigheterna till organisering, vad får det för konsekvenser för arbetstagare? Nej, men facken har ju en viktig roll för att säkerställa arbetstagares rättigheter runt om i världen. Och har man inte fria, demokratiska och representativa fackföreningar så är det ju svårt att både se till att arbetare får goda arbetsvillkor på jobbet, att man inte utnyttjas, att man får en lön som man kan leva på. Men det är också viktigt för att få hållbara företag som också kan producera och få en långsiktighet i sin produktionsled. Så det här är inte bara bra för arbetstagarna själva utan också för arbetsgivare och länderna i stort, och det finns forskning som just visar på att det här samarbetet där man har starka och representativa och demokratiska fackföreningar som jobbar tillsammans med arbetsgivare och regeringar, så får man också en demokratisk utveckling i landet, inte bara på arbetsplatserna. Så att det finns mycket potential i arbetet med att stärka de fackliga rättigheterna och också se till att människor organiserar sig runt om i världen, och det är någonting som vi på Union to Union jobbar mycket med. Så hur kan Sverige och svenska bistånd och så arbeta för att stärka de fackliga rättigheterna? Ja, vi har ju den här organisationen Union to Union som är ganska unik i sig i sitt slag. Det samlar då alla svenska fackföreningar i en gemensam biståndsorganisation som jobbar runt om i världen, och vi är då finansierade av Sida för att stötta organisering av facken, men också lära om hur förhandlar man kollektivavtal, hur ser man till att man också har kvinnor representerade i facken och på representativa positioner i facken runt om i världen. Vi vet ju att här i Sverige så ökar den kvinnliga fackföreningsgraden och också representativiteten av kvinnor på ledande befattningar. Men så ser det ju tyvärr inte ut runt om i världen. Så vi genom Union to Union tillsammans med de svenska fackförbunden och internationella och lokala partners jobbar ju för att stärka det här. Och här tror vi att det svenska biståndet har en avgörande roll. Inte minst på grund av den erfarenhet vi har i Sverige av en hög fackföreningsgrad. Och vi vet vad det har gett för oss här i Sverige för ett demokratiskt samhälle som kan utvecklas på ett konstruktivt sätt. Okej, tack så jättemycket.